5 Swedish words every day. Day 2. Trafikstockning. Trafikstockning. Det är alltid trafikstockning på stadsgatorna klockan 17. Det är alltid trafikstockning på stadsgatorna klockan 17. Det är alltid trafikstockning på stadsgatorna klockan 17. Fordon. Fordon. Elbilar är för närvarande en av de mest använda fordonen i staden. Elbilar är för närvarande en av de mest använda fordonen i staden. Elbilar är för närvarande en av de mest använda fordonen i staden. Vägskylt. Vägskylt. Behöver jag svänga till vänster? Det är vad vägmärket betyder. Behöver jag svänga till vänster? Det är vad vägmärket betyder. Behöver jag svänga till vänster? Det är vad vägmärket betyder. Körbana. Körbana. Eftersom två bilar möttes körde vi på det vänstra körfältet på ringleden. Eftersom två bilar möttes körde vi på det vänstra körfältet på ringleden. Eftersom två bilar möttes körde vi på det vänstra körfältet på ringleden. Bilkörning. Bilkörning. Du bör vara försiktig när du kör under snöfall. Du bör vara försiktig när du kör under snöfall. Du bör vara försiktig när du kör under snöfall. See you next time.